Sportradio, ja, med senaste nytt från Canada Cup. Lasse Kink har läst morgontidningarna där. Inte så lustig läsning. Men Leif Borg står på sig och tror på vinst i den andra finalmatchen. Fotboll. Janne Svensson är överraskning i fotbollstruppen mot Italien. Corneliusson och Strömberg återkommer, men det är problem för Ravelli. Det och lite annat smått och gott i vår kvällssändning måndag. Vi ska börja med ett fotbollsresultat från Division 2-fotbollen, södra gruppen, Häcken-Grimsås. Matchen slutade 2-0, vilket innebär att Häcken flyttar upp från sjunde till tredje plats i tabellen. Hörde ni eller såg ni den första finalmatchen i Canada Cup? Den som började så bra för Sveriges räkning. Klockan till Loob, Loob i egen zon, sådär till Eldebrink i svensk zon fortfarande. Eldebrink över egen blå linje, över den röda. Håller pucken, så ner den i anfallszon. Åker själv efter med övriga svenskar i långt, långt bak. Så försöker kanensarna få pucken ur zon. Loob försöker stanna den och fan Lego skjuter andra rädda bilden. Det blir bra! I mål! I mål! 1-0 till Sverige, men till slut blev det 5-2 till Kanada, och Håkan Loob som gjorde mål här gillade inte riktigt inledningen på matchen trots sitt mål. Jag tror att vi var lite grann kanske överkant försiktiga i början. Vad kommer sånt sig? Det är ju stundens allvar, det är i alla fall final, och vi visste att vi hade chansen, men ändå, ja, det är stundens allvar som tror jag kan avgöra en hel del. Men det här är väl inte uppgivet? Bra match, Håkan. Jävligt bra match. Nej, det är definitivt inte. Vi ska inte anklaga Karandin, domaren som Sovjet, för att vara direkt dålig. Men ni hade inte tur med hans domslut, kan vi säga. Nej, men det kan ju å andra sidan vara tvärtom nästa gång. Så. Vi har haft lite tur förut, så det jämnar ut sig. Det sa Håkan Loob som kommentar till den första finalmatchen. Nu har vår utsände Lasse Kink läst de kanadensiska morgontidningarna och tittat på dagens träningspass tillsammans med Leif Borg. Lever man med en lam man lär man sig till slut att halta själv. Det är inledningen i en av Calgarys större morgontidningar som i dessa rader vill få läsekretsen att förstå att matchen mellan Kanada och Sverige var av låg kvalitet. I Sverige skulle vi istället ha använt uttrycket att det behövs två för att träda en vals. Svenskarna beskrivs som viljelösa, svenskarna spelade som svenskar brukar sägs det, och kanadensare som kanadensare. Mer behövdes inte. Svenskarna uppträdde helt annorlunda vid 4-2-segern i Vancouver. Vad Sverige behöver är en spelare som Tonelli eller Brent Sutter. Ingen av dem är tillräckligt talangfulla för att ha en plats i det svenska laget. Men båda har något som saknas i Tre Kronor, fighting spirit. Ingen skriver det rätt ut, men mellan raderna går det att läsa att svenskarna i lugn och ro kan packa sina väskor och ställa in sig på hemresa redan på onsdag. Frågar jag Leif Borg som sitter och tittar på den svenska träningen här nu. Har ni gjort det? Nej, det har vi definitivt inte gjort. Jag tror vi känner oss lite till mans. Lite missnöjda faktiskt med insatsen igår. Det var väldigt avvaktande spel från båda håll, och det beror naturligtvis på matchens dignitet. Det är en världsfinal och man vill inte gå in och göra misstag, och man vill... Vi kanske var lite för försiktiga och inte tog de risker som man måste göra för att vinna. Vad ska ni ta för risker då imorgon för att vinna? Ja, vi måste försöka spela kanske lite aggressivare, lite högre upp i banan, försöka komma ner på deras så kallade avlastare i egen zon, så att inte han i lugn och ro får slå de här diagonalpassen i mittzon som han fick göra igår. Spelade ni på det sättet du nu beskriver i Vancouver? Ja, vi spelade lite mer aggressivare där, plus att jag tror att psykologiskt sett så var det en annan förutsättning för den matchen. Igår tror jag vi hade lite undermedvetet att det är väldigt svårt att slå Kanada två gånger i rad på deras egen hemmaplan. Men det behövs det nu för att vinna? Ja, vi får se hur mycket fighting spirit det är i det här laget. Och jag tror ändå att vi kommer att visa upp ett annat ansikte i Edmonton imorgon än vad vi gjorde igår. Kommer det att ändra någonting i laget? Det lutar åt att vi kommer att använda så många spelare som möjligt, därför att vi hade alldeles för långa byten stundtals igår, och på det viset så sjönk tempot och vi gick bara på tre hela femmer, och det är definitivt att föredra i den här typen av matcher mot slutet av turneringen att gå på fyra. Men då kan du inte imorgon ändå använda Bengt-Åke Gustafsson och Janne Claesson. Janne Claesson är fortfarande sjuk och Bengt-Åke skadad. Nej, det är därför jag sitter här uppe nu, för att försöka se hur pigga de ser ut i benen, och det blir att man får försöka använda och dubblera med de spelare som är pigga. Du tror alltså på revansch? Självklart, jag
gräver mig oerhört att vi inte tog den här chansen igår att vinna, för att jag tycker att som jag sa tidigare att vi har en jättechans att ta den här finalen, bara vi inser att vi har det. Leif Borg i samtal med Lasse King, som också visste att berätta att Hammarby-spelaren Peter Madak är i Calgary för att via ett så kallat rookie-läger visa upp sig och försöka slå sig in i Calgary Flames NHL-lag. Gör han det blir han klubbkamrat med Håkan Loob och Kent Nilsson. Lägret börjar på måndag. Nu fotboll. På onsdag i nästa vecka är det dags för nästa landskamp för det svenska fotbollslandslaget. Det gäller Italien borta i Milano. Idag presenterade förbundskapten Lars Laban Arnesson sin trupp och Robert Pärlskog har tittat på laget. Om man jämför med det aktuella laget i den ödesdigra 0-1-matchen mot Portugal i onsdag så saknas etablerade namn som Håkan Sandberg, Thomas Sunesson och Mats Jingblad. Även Kalmars Peter Nilsson är bortplockad. Istället chansar Laban med Eintracht Frankfurts Janne Svensson som varit borta från landslagsdiskussionen i ett par år och spelade senast mot Tjeckoslovakien 1982. Ja, det hade jag inte räknat med, så måste jag säga. För min del har det ingen större betydelse om jag spelar i kedjan eller om jag spelar på mittfältet. Just nu spelar jag till vänster på mittfältet i Eintracht Frankfurt här. Och jag måste säga det är väldigt positivt. Jag trivs väldigt bra där. Janne Svensson, dribbelkungen i en delvis ny roll alltså. Och det har gjort Janne extra intressant för förbundskapten Arnesson som hade stora problem med just mittfältet mot Portugal. Någonting måste ju göras tycker jag. Och Janne har fått väldigt fin kritik och när jag pratar med honom så lät han ju väldigt uppåt själv. Och som han kan spela på kanten och kan spela i mitt. Den så är han användbar och är han då dessutom i form så är det att utnyttja det. Och jag hoppas att vi ska få se lite bättre takter nu, lite större målfarlighet. Det kanske mycket begärt mot italienskt försvar. Men det här är ett tillfälle för några andra att få visa om de då är bättre än de som jag har tagit bort. En av de som återkommer för att visa klass är målvakten Thomas Ravelli. Han är med i truppen igen efter sin höftskada, men kommer troligen att lämna återbud redan imorgon, för Thomas mår inte alls bra. Ja, det är inget vidare. Jag försökte träna idag och det gick inte alls. Jag kan tyvärr inte springa och kan inte heller stå i mål. Det betyder att landskampen mot Italien nästa onsdag är utesluten för dig då? Ja, det ser väl ganska mörkt ut. Kan jag inte stå nu på lördag så tycker jag det är meningslöst. Vad tror du om dina möjligheter att stå mot Malmö? Ja. Är de 50-50? Nej, det är de ju inte. 20% kanske. Vad är det, Thomas, exakt för skada du har? Ja, det är väldigt svårt det också. En del säger att det är en blödning och en del säger också att det är troligtvis några muskelfibrer som är avslitna också. Man är lite ledsen faktiskt. Det är jobbigt när det tar så lång tid. Man är inte van vid det här. När bestäms det definitivt? Ja, jag ska prata med Janne Ekstrand ikväll och sen ska jag prata med Laban också. Får vi se. Men allt är inte bara elände. Don Corneliusson är frisk och med igen. Satt på bänken igår när hans Como spelade 0-0 mot Juventus i italienska ligapremiären. Och det bästa av allt, handledsskadade Glenn Strömberg gjorde succédebut i Atalanta Bergamo i 1-1-matchen mot Inter. Massor av dunkar i ryggen av klubbdirektörer och italienska pressmän. Jag känner mig i väldigt bra form fysiskt sett. Igår gick det bra och det är väl... Det kan man göra inte och sådana bra matcher även med att borta. Va? Det svåra är väl att hålla en jämn standard. Det drar jag väl kanske innan man gör det. Men jag har tränat under hela tiden så det känns inget speciellt att jag har varit borta så här länge från match. Om du får stora rubriker här efter matchen igår så undrar man ju sitt stilla sinne om du ändå inte kunde ha spelat i onsdags på Råsunda. Ja, man undrar ju själv också. Va? Men det, jag vet att att jag spelade igår, va? Bara det är ett klart fall framåt så att säga. Det är 22 dagar då, och det är, eller 24 dagar då, och det är alltså inte speciellt vanligt. Va? I vanliga fall så är man sjukskriven cirka 30-35 dagar i Sverige innan man tar av gips. Så
Så det var alltså precis gränsläget som skulle kunna spela i söndag. Så onsdagen där innan, det hade absolut inte gått. Truppen i sin helhet, Thomas Ravelli, alternativt då Thomas Wernersson och Bernt Ljung. Thomas Bergman, Hasse Borg, Sven Dahlqvist, Ulf Eriksson, Ingmar Erlandsson, Stig Fredriksson, Mats Gren, Tommy och Tord Holmgren, Hasse Holmqvist, Glenn Hussein, Dan Corneliusson, Glenn Strömberg och Janne Svensson. Sportradion direktsänder hela landskampen mot Italien nästa onsdag. Tommy Engstrand refererar och om allting går som det är tänkt så kommer hela Italiens Il Barone, Milan-tränare Nils Lidholm, att finnas med som expertkommentator. Under den här vignetten sände Sportradion i våras en bilsportkrönika varje måndag. Rapporter från bilsportens värld ska det bli i höst med, även om de inte kommer så kontinuerligt som varje vecka. Idag ska vi i alla fall få oss lite till liv som bilorientering. Bröderna Sölve och Sören Eklund från Uppsala vann ju SM i bilorientering i helgen. Det var deras andra SM-tecken, det första tog de 1979. Vad skiljer bilorientering från orientering till fots och från annan bilsport? Bilsportkrönikör Kurt Jonsson. Sölve och Sören Eklund har åkt tillsammans sedan 1969 och de åker i en 10 år gammal Saab V4. Det är en av fördelarna med bilorientering jämfört med till exempel rally och andra bilsporter. Man behöver inga superbilar. Det går bra med standardbilar som utrustas med skyddsplåtar under. Det är alltså en jämförelsevis billig sport. Och Sölve Eklund berättar så här om hur bilorientering går till. Ja, man har ju då olika orienteringssträckor. De kan ju vara allt ifrån, ja låt säga, 2 minuter upp till en 30 minuter kanske. 30 sekunder före start så får man en karta och körbesked. Och sen gäller det då att åka den karträtta vägen helt enkelt. Det kan ju vara vägar och stigar som det inte har gått trafik på kanske på 30 år. Fast man ska leta sig fram på de stigarna då, och vägarna. Då har man alltså kontroll där man ska passera. Och antingen finns det en kodbokstav som man ska skriva upp eller då är de bemannade. Kontrollerna står i nummerordning så att man ser när man har missat en kontroll. För varje missad kontroll har man 10 straffminuter. Så då gäller det då att leta upp den missade kontrollen. För att varje minut utöver den körtid som är inlagd. Körtiden är satt till 40 km i timmen. Och varje minut utöver den tid man har använt får man en minut prick alltså. Det sa Sören Eklund om bilorientering. Några telegram så. Utdelningen på måltipset är klart. 8 rätt ger 1.681.844 kronor. Stryktipset är inte klart, men 7 rätt på måltipset ska jag säga också ger 855 kronor. Och 6 rätt ger 46 kronor. Road racing. Idag blev det klart att VM i road racing 1985 ska gå på Anderstorpsbanan i Småland. Tävlingarna går i augusti nästa år. Lag-SM i bangolf för femmanalag vanns av Tantogården Stockholm som var titelförsvarare. 2 Umeå bangolfklubb och 3 Skellefteå. Damklassen vanns av Stockholms BGK, 2 Gullbergsbro och 3 Tantogården. Och med det avslutar vi den här måndagssändningen ifrån Sportradion. Ni hör oss igen imorgon eftermiddag 16.30. Katarina Hultling var programledare i Sportradion.